Välkommen till min kanal här på YouTube. Idag står jag på Film och Rytmen rum. Och idag så ska jag visa några klipp som jag filmade. För ska jag visa vad jag upptäckte? Att det finns slow motion på den här. Så där får jag filma några klipp som den här. Sen kan se där det är slow motion som blir snabbt. Så jag kommer visa er några klipp som jag gjorde. Jag kan visa er den här också. Ser ni där? Explosion. Oj. Okej, vilken mer? Okej, den här kanske. Att det här. Nej, den här är inte den här är inte bra. Vi ska inte titta på den. Vilken kan vi titta på? Kan vi titta på den här? Jag tror det här var första som jag gjorde kanske. Nej, det var inte första. Det där var motorcykeln. Vilken är det här? Oj, det här var en snabb. Den där var fel. Jag kan visa den här om den här är bra. Jag har ingen aning vad som kan hända. Jag glömmer bort. Så ni kan se där, den sprängde som den var gjord av Legos. Den här då. Åh nej! Det där var faktiskt en miss. Men ska se vad som hände. Det var faktiskt min mamma filmade det här. Hon hade i kameran. Och då bilen åkte. Då missade den hanteln som den skulle nudda. Och det rätt in i väggen. Och det flög delar överallt. Det är massvis av Lego under mig. Jag vet inte varför. Men vilken är det här? Oj, den här var så snabb. Jag måste titta klart på den. Okej. Så ni kan se där. Där är Monster Truck. Så jag tror det var alla av dem som jag ville visa. Om ni vill se lite mer slow motion på kanalen så får ni, så kan ni få se det om ni vill. Och jag hittade faktiskt den här idén på YouTube, för jag såg att typ någon hade gjort det här och han hade typ 700 000 som tittade på hans video. Bara för att han gjorde slow motion. Så jag hoppas att vi kan göra det. Och kan vi få lite mer subscribers. Allt ni behöver göra är att trycka på den här knappen som säger prenumerera. Om ni är i någon annat land kanske står något annat. Men tryck på den knappen. Sen ringer ni klockan. Och då kommer ni inte visa något. Likea videon om den var cool. Med slow motion. Tumma ner den om ni suger. Och sen så ses vi snart. Hejdå!